Det finns idag 1 miljard människor mycket fattiga på jorden. De lever under 1 dollar om dagen, den så kallade bottom billion. Att reducera den extrema fattigdomen är det viktigaste vi kan göra för vår planet. För de riktigt fattiga bryr sig inte om saker som miljö, barnen ska gå i skolan eller demokrati. Är du hungrig eller rent av svälter, då bryr du dig bara om maten. Under 40 år som ledare av storföretag reste runt i världen och såg fattigdomen på nära håll. Men jag såg också någonting annat. Jag sa att även fattiga människor har ambitionen och drömmar. Man vill själv skapa något och förändra sin situation. Men man saknar ofta verktygen. Och det är där hand in hand kommer in i bilden. När jag först engagerade mig i hand in hand för 15 år sedan, då stod barnen i fokus. Jag såg de arbetande barnen, 10, 12, 14 år gamla, missbrukas och bli sjuka i industriarbete. Först köpte vi ut dem för sådär 1000 kronor per barn och satt in dem i skolor, men det var ingen bra idé. För när vi lämnade byn och reste därifrån, då tog föräldrarna och barnen ur skolan igen och sålde dem på nytt till väverier, stenbrott och liknande. Vi bestämde då oss för att angripa fattigdomen i sin kärna och lyfta hela familjen ur fattigdomen. Det gjorde vi genom att utbilda och träna kvinnor i entreprenörskap. Sen hjälpte vi kvinnan att starta ett litet familjeföretag och skapa jobb. Vi koncentrerar oss på kvinnor av flera skäl. De dricker och spelar inte och man kan lita på dem. De har i alla tider gjort det mesta av jobbet i familjen. Dessutom vet vi att det mesta av kvinnornas ökade inkomster går just till barnen. Barnen kan nu till exempel gå i skolan. Vi har arbetat med vår modell sedan början på 2000-talet. Flera miljoner kvinnor har utbildats till entreprenörer och startat 1,6 miljoner företag. Vi räknar med att på olika sätt ha förbättrat livet på ett 15-tal miljoner människor idag. 100 000-tals barn har börjat skolan och vi har byggt skolor och daghem. De fattiga har fått en bättre hälsa, de kan nu dricka vattnet. Soporna är borta. Det finns en stolthet hos de här människorna vi arbetat med. De har själva åstadkommit en förändring och tagit sitt öde i egna händer. Just nu är takten 1000 nya företag varje dag, men vi ökar hela tiden. Vår modell är effektiv och hållbar. Den fungerar verkligen. Om vi la ner hand in hand imorgon skulle de 1,6 miljonerna företag leva vidare. De är inte beroende av oss längre. Och så ska det vara. Det blir en fortsatt spännande resa för oss och våra partners framöver. Hand in hand är mitt största, viktigaste och sista projekt.